Jag tycker man ska kunna grilla rotten flesh. Om du grillar rotten flesh så blir det raw pork chop, och om du grillar den så blir det... Det är bara inte... flesh. Nej, det borde bli så här, vet du. Det borde bli ett sånt tempel. Åh, jag ser det. Men spindlarna är för många för att vi ska kunna komma in. Så vi måste kämpa oss förbi dessa varelser. Alltså jag dör alla på ett slag, varför jag sån? Vad då för någonting? När vi hittar ett sånt sandtempel, det kan finnas nether star där i, tror jag. Va? Nej. Jo. Okej, ta det lugnt nu. Vänta, så att Herobrine ut en kaktus, det får jag att kolla sen i slow-motion. Nej, hugg inte blåa. Nej! Det är en stone chestplate, så det gör inget. Trampa inte på den. Allting kommer att explodera om du trampar på jag den. Jag vet. Jag kommer få panik. Jag lovar att det inte finns en nederstar där. Det är så ovanligt att få en nederstar, så jag tror inte de hade lagt till en emerald. Inte en krona. Ingenting. Värde på att de... Vänta, det finns 10... Nej! Tack. Hugg bort freshplaten så snabbt du kan. Jag tog bort 10. Men Ivar fick... Nej! Jag vill bara ha TNT. Vill du? Ja, bra. För vi behöver nämligen TNT och sätta på en item för en. För jag har gjort en TNT-kist. Och jag ska också ha så här en klun bara där man kan tillbaka. TNT på mig nu och en torch. Vad stack du? Här borta bakom templet. Aha, kan man vara där? Vad är det för någon? Men nej! Finns det här i tornet. Man kan inte vara här bakom templet. Du... Här tar ju världen slut, det vet du väl. Gör det? Jag visste inte jag. Hur ser nedervärlden ut? Man skulle kunna ladda ner en plugin som gör att världen tar slut här. Nej, alltså inte såhär världslut. Jag gillar inte det. Nej, men alltså det gör också så att om man inte kan generera oändligt med värld så kan man ju liksom ha den på en... Och det här var ett survival island, va? Just det, vi måste spela in survival island. Ja, men typ har du sett min sån här... Sky block display senast var typ för innan sommarlovet. Senast för min var 2 månader sen. Ja, men det är inte så mycket. Det finns många Har ni några slimes? Kan ni så fan jag har 7 slimes på mig. Till exempel jag en stack jag gav där ju. Let's play flat land. Jag har inte en hel för det saknas fortfarande 3. Jag har 7 på mig just nu. Just det, villages ser skitfula ut i öken, det hade jag glömt. Nej, det gör de inte, de ser jo, normala ut. Jo, de ser ut som typ så här Kairo. Nej, de ser normala ut. Nej. Jag hittade villager i min singleplay-värld innan, de såg helt normala ut för mig. Jo, men du vet väl att det är sån här sandstone? Ja, det var det jag hittade. Ja, men alltså husen menar du? Ja, de ser så fula ut. Ja, jag tror du menar villagerna. Jag har 2 läder. Villagerna och villagerna. Det är svårt att inte blanda ihop dem. Och här är... Jag hittade en village. What? Jag skojar. Jag vill bara se hur det reagerar. Vänta, fan vad nice det här är med de här bergen. Typ Mount Everest. Nej, Mount Everest ligger ju inte här. Det ligger... Jo, det ligger faktiskt ganska nära den öken. Gör det. Ja. Satan. Gobiöken. Men det där ser inte ut som Mount Everest. Det ser ut som... jag vet inte. Vad är du? En kula kanske? Nej, inte vet jag. Alltså, Carl, och du spelar in där. Ja, men jag ska ju lägga ner tid så jag inte... Mm. Där har vi en blå ull. I, coolt. Nice. Fajs. Oj, sorry. Okej, jag ska inte. Nice bice. Vänta, jag hittade en sandtempel tror jag, eller? Är det ett sandtempel som är bara begravt? Det ser ut som det. Nej, det är det inte. Åh, kolla bakom oss, vad snyggt! Carl, vad kul att... Screenshot. Ja, screenshot. Alltså, detta huvudet. Ja, det är den här stinsen, eller vad den heter. Nej, inte den stinsen, utan den här som ligger i Kairo.
Vänta lite, vi måste bygga en anvil. Copyright. Kairo har väl inte copyright? Det är jag som äger den. What? Jag tror det är en tillhörde de gamla IT-erna. Ja, jag är en av dem. Då är jag som startade allting. Ja, men Imag, det skulle betyda att du är ungefär 5 000... Nej! Jo, ungefär 7658 år gammal, da. Jag sa jag vet bättre, jag är dum. Visst, om du var dum, var du en av faraoerna? För du är ju kanske elak. Fy vad snygga ökens är nu! Eller öken... Landskapen är så jävla snygga nu. Ja. Var? Och så kollar jag igenom så här uppdateringen. Inget stod om att man skulle att det blev bättre landskap. Det blir ju alltid något nya landskap. Så. Jo, men så här stor uppdateringen är värd att kallas typ... Adventure update. Eller är det den kallas? This is time for adventure. Du, E-Mike! Jag ser just någonting som jag vet att du vill ta screenshot på. Flygande blod. Fan vad nice ändå, det ser ut som... Det ser ut som en pistol. Ja, det ser ut som någonting med religion att göra. Alltså? Som ett kors. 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 Det har med religion att göra. Det är en halv pil. Om man står under den så är det en pil. Kan det betyda att villagen ligger åt detta hållet? Att du flyger för mig. Aj! Då är det någonting magiskt alltså. Du får inte ha gamemode på. Du får inte flyga. Nej, men jag har inte gamemode på. Men kommer vi dra hitåt nu? För vi har inte varit... Oj. Imag, kolla det. Du flyger. Men kolla här, Imag. Den här pilen, den visar oss att vi ska hit. Nej, det var därifrån vi kom. Nej, jag tänker gå hit. Vänta, den kanske pekar mot sandtemplet vi var. Awesome. Vänta, det är ju sand. Mm. Hugg inte sönder den. Hugg inte sönder den. Men jag ska inte. Jag tog den sand. Du får inte på något sätt få den att falla. Jag ska bara... Nej! Nej! Det ser fortfarande ut som en halvbil. Nej, nu ser det bara ut som typ en trekant i luften. Och så har du gjort några fula landmarks här också. Nej, jag fortsätter hitåt. Vart? Okej, okay, jag följer efter dig. För du är nåsna. Men jag vill hellre vara... Och öknen fortsätter här till och med ännu mer. Alltså? Landskapen är större nu, kanske. Och de är mycket snyggare. En village! I see it from here. I see. Skojar du? Ja. Nej, men vi ska ta båtar nu och fortsätta. Ni ska aldrig sitta med full person som spelar Minecraft. Försöker göra videos. Och där vet du, kan du se trädet där borta som är helt ensamt där? Ensamt? Det är bara träd där borta. Just det, du har inte på far. Just det, du får ju skjuta buttons också. Men jag kan ändå inte se det, jag springer lite närmare så. Ja, det är bara trä på ett block. Nej, jag ser inte det. Jag ser det hur tydligt som helst. Kom, ta båten så åker vi dit. Okej. Okay. Nu ser du det väl? Nej. What? Ser du tydligt som helst? Där jag bara... ser jag det. Det var en liten ö. Extreme survival. Ja. Fan, kolla. Detta är extreme. Det finns sand, det finns två gräs att göra bröd av och ett träd. Mm. Man måste ha världens... Men vänta, vi ser om vi lyckas. Få wheat. Wow. Nej! Okej, vi har lite bone meal här så. Det är lugnt. Det är lugnt. Det är lugnt. Jag är också bara min poäng. Du gör så här, vi kör Survival Island in boats. Nej. Det var alls kul. Farma. Ja! Vi fick... Nej. Nej, jag snurrar runt. Båt, vad har jag gjort dig? Båt, kom tillbaka. Jag hugger trädet. Nej, gör inte det. Okej, men jag sticker, för jag vill inte vara med dig längre. Inte jag eller. Jag sticker. Vi lämnar Imark. Han är sånt tönt. Mm. Vänta, jag vill göra en...
åt oss. Hej då. Tackar. Har de tagit bort buggen när man åker 20 000 meter och så är det bara sån här hav överallt? Men. Jag gör en anvil om det är okej för dig, Mike. Nej, jag vet inte vad det är, men okej. Men du vet vad anvil är? Det vet inte jag. Sån som du kan nämna saker med. Aha, men nu vet jag. Hur gör man en anvil? Du gör 3 iron blocks på översta raden. En iron i mitten och 3 vanliga iron på undersidan. Oh, jag har en anvil. Var ska du sätta den? Sätt den på... Jönne. Sätt den i... Du vet, det rummet där vi har våra potions och sånt, kanske. Där. Men det, alltså, det ser mer ut som är typ... Där man ska arbeta i ett arbetsbänk. Så vi borde ju ha ett arbetsrum typ. Där vi har en massa såna saker. Jag sätter han i mitten. Okej, vi kan nog inte åka mycket längre för vi är på 4000 block från svån, så... Jag vill inte åka. Nej, jag vägrar. Vi ska fortfarande åka. Okej, men vi kan åka... Här, ja, i landskap. Så, jag har bjudit in honom. Kom nu. Flygande block! Var det inte så förut? Min båt gick bara sönder. What? Var det inte så att du förut, jag kommer inte ihåg hur det var. Att du förut spelade in ljudet från din laptop eller någonting. Jo. Gör du det fortfarande? Nej. Varför gjorde du det? För att ljudet längre så mycket och så. Nej, typ, det var typ så här. Nej, men det blev så här. Hallå? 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 Okej. Hörde ni någonting av vad jag sa? Ja. Precis, du sa allting. Hallå. Tydligt, hallå. Hur tydligt som helst. Vart? Om du kanske lät... Va? Jag? Nej, Carl. Carl, vad sagt du? Jag vet inte. Jag måste ha en level till. Gick du inte upp här på bergen? Nej. TP till mig, snälla, du måste se det. Nej, jag behöver inte TP. Inte för den här korta vägen. Kan du se mig? Nej, men... Jag är på koordinater X773 och på Z3551. Vad säger så här? /ban -i1224. Då kommer du till... Ja. Här, jag ser dig. Du kollar här uppe på berget. Jag skjuter en pil mot dig så kanske du ser mig. Nej, men jag ser dig. Här är asnice att bygga en hamn. Okej. Okay. Mina enderpearls har försvunnit. Men vet du jävla... Här ska den nya hamnstagen den ligga och den ska heta Göteblock. Nej, men alltså kolla, alltså det... Eller Blockeborg. Men kolla, det är perfekt. Man går in där och sen man kan parkera båtar och sånt. Det ser asnice ut. Ja, faktiskt. Vilken fin vik. Ja, och sen berg runt omkring. Varför kan det inte heta... Vet du, Säljenhamn? Ja. Det är Kalle Anka istället för köp en hamn. Nej, köp en hamn. Köp en hamn. Men det är istället för det. Och du sa Kalle Anka, det är copyright. Vad sa du? Knappast, ett ord inte copyright på. Vad är du? Ingen kan nu säga att du smelar Kalle Anka. Jag vill komma upp på detta berget. Inte jag heller. Vi kör sisten upp en ruten fisk. Okej. För jag är redan uppe nu, så du är en ruten fisk. Det är märkt olagligt att vara ruttna fiskar, så /ban eller bamba. Nej, lägg av, snälla. Hej, ruttna fisk. Nej, vänta. Jag vill, alltså jag rekommenderar dig att fly. Okej. Okay. Jag fly för dig. Vänta, den här, trycker ut den va? Nej, det gjorde den inte alls. Har ni någon gång sett Minecraft style på YouTube? Jag vet, jag har redan sett en. Tror du man överlever att hoppa ner här? Vänta, vi testar. Tack. Ser du mycket armor du har? Nej, men alltså inte så, utan det är vatten fast det är en bit bort. Jag har full diamond armor med skydd 2 och skydd 3. Okej, just... 2 stycken.
jag sa ju vänt. Hur ska du komma bort till han nu? Det vet jag inte, han får ta mina saker. Jag orkar inte. Ja, du får TP. Ni får inte. Jag kan inte ta dina saker, jag har inte plats i min inventory med någonting. Hur länge jag har stått här? Men jag gjorde ju ingenting. Jo, du dödade jättemånga. Nej, du dödade alla. Okej, nu ska jag hoppa ner härifrån. Mina, vänta, vänta, film, kolla, kolla upp när jag hoppar ner. Vänta. Och här ser vi Imaik, som vår nästa nummer ska han ta livet av sig. Ja. Nu är jag äntligen färdig. Kaka, och sen han kom upp så att jag kaka. Ja, jag har en smakstryk. Jättegott, så är asmjuka och så när du har lämnat vattnet. Jag tog sönder en vill. Vad gjorde du? Nästan helt. En vill är snart slut. Du måste ha mer iron. Kom nu, Imaik, jag måste ge dig en sak. Men alltså, jag kan inte nu. Alltså, varför ska sakerna spridas så himla? Hallå, här är dina saker. Ja, men de sprids ju åt alla håll. Jag vet, 20 men det är så vid den här uppdateringen. Ja, det är hörni, ska på, säga det är vad jag ska säga vad jag gjorde med kyckling till Imaik. Jag döpte han till Imaik. En liten kyckling, en grillad kyckling. Ja, det var så snäll. Den heter Imaik, men jag tog nästa. Jag har gjort slut på vår anvil nästan. Den är sprucken. Jag vill att man ska kunna laga anvil. Vad stack du? Jag försöker plocka upp mina saker. Vad stack du? Jag håller på att plocka upp. Men vi fortsätter väl vår färd. Mhm. Det är en anvil. Kan man köpa det? Anvil betyder inte det typ myrstad? Ja, man kan göra dem. Jo, det är stad. Är det dyrt? De är dyra. Mm. Jag gillar kaka med mjölk. Kaka med kanelbullar där hemma. Jag ska äta dem och frista er. Okej. Har kanelbullar copyright? Nej. Men det är jag som har gjort kanelbullarna. Då har du kanelbullar copyright. Vad sa du? Okej, jaha, jag trodde att jag hade spånat dörrblock, men så tänkte jag på... Desert power! Det är en witch här. Det är en witch här. What? Var? Jag skojar. 9 gånger 3 är 27. Ha! Och du var level 18 innan. Nu är jag level 5. Nej, jag var ju level 22 31. Innan. Det är nästan en halv stack för en... Vänta på mig. Det där var väldigt asgrymt för jag... Men nu vet att man behöver... Vad skills? Hit, ja. Sorry, dina saker är där. Jo, men de har sjunkit ner på botten. Jag vet, men jag kan se de här där jag tänker som helst. Jo, men alltså det är jobbigt för man typ...